It feels like we've been living in fast forward, another moment passing by. The party's ending, but it's now or never. Nobody's going home tonight. Katy Perry's on replay, she's on replay. DJ got the floor to shake. Vilken dag det blir, så blir det officiella nedklacken under. Ska du tjuvträna lite med stekpanna hemma då? Nej, faktiskt. Jag har aldrig gjort det, men det var kul. Man har ganska bra kontroll med det faktiskt. Du är tillbaka i Stockholm och jag vet att du trivs väldigt bra här. Ja, jag har tävlat i Sverige från första gången jag var 10 år gammal. Så det känns att man spelar på hemmaplan och det är min favorittävling. Så det redan hjälper att spela bra här. Hur ser du på årets turnering och det startfält som väntar? Det är en jättetuff lottning. Det är otroligt många bra spelare. Min första runda är också tuff. Jag mötte honom förra året. Jag tror det var kvartsfinal. Tuff tresättare. Som jag sa, nästan hela lottningen är jättetuff. Jag tycker det är tuffare lottning än förra året.